Hejsan allihopa, välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag hörni är det dags för mig att reagera på en gammal video som jag har postat. Jag har gjort det här en gång innan, det var dock ett tag sedan som jag reagerade på min första video här på YouTube. Men idag ska vi reagera på en jag har aldrig, och jag fasar för att se den här videon för att jag inte sett den här videon på flera år. Det här är en video från den 2 februari 2017. Well, it's gonna be a ride. Alltså, ja, men det här kommer bli helt sjukt. Jag känner bara på hela mig att det här inte kommer gå bra. Och förlåt för att ljuset är lite dåligt, men det är verkligen det värsta vädret ute idag. Det spöregnar och är jättemörkt och dystert, så att den här videon är lite mörk och dyster. Så vi får liva upp den med en liten pinsam video från mig. Men jag är jätteglad att jag har de här minnena på min kanal. Det är superroligt. Jag har lagt några videos privata för att ha med liksom kanske gamla vänner och sådär, och jag som inte vill vara med och sådär. Men annars så är det mesta kvar på min YouTube-kanal. Jag tycker det är superroligt att det faktiskt finns. Alltså, go ahead och reta med det om ni vill. Alltså så här, det är så här jag... I started from the bottom, now we're here. Så känner jag. Nej men ärligt, vi ska reagera på en video idag som heter Jag har aldrig. Och jag tror det här är min första sån här video. Den är 6 minuter och 27 sekunder lång. Jag tänker att vi kör en sån här video. Det här är alltså snart 5 år sedan. Det är 4,5 år sedan som jag publicerade den här videon, och jag bara kommer dö när jag tittar på det här. Så jag känner att vi sätter väl på play helt enkelt och börjar titta på den här videon. Jag hör ingenting. Varför hör jag inget? Okej, nu hör jag. Nu kör vi igång med den här härliga videon. Hejsan på er allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. I den här videon så hade jag tänkt att göra en jag har aldrig. Och det var några som jag har frågat er om videoidéer på Musical.ly. Om ni inte... På Musical.ly. Ja men gulledej. Hör ni hur annorlunda jag låter? Jag undrar om det är för att jag gjorde till min röst då, eller om jag bara har växt och fått en mörkare röst. Om ni följer mig på Musical.ly så följ mig här. Jag tror att jag har gjort 2 videos idag. Och jag tror min musical-video kommer först. Så om... Varför? Jag fattar inte varför jag inte klipper i videon. Det är jättekonstigt. Varför klipper jag inte mellan tagningarna? Så att det låter liksom lite bättre. Nej. Om ni inte har sett den så kolla på den. Där jag gör en musical-tutorial. Den var inte så bra, tror jag. Men jag hoppas ni gillar den ändå. Men i alla fall, jag har frågat er om videoidéer och jag har fått en massa videoidéer som jag ska försöka göra. Videoidéer jag hade fått. men idag varför, hade jag... Varför klipper jag inte bort det där? Varför klipper jag inte bort när jag hostar? Det är så jävla sjukt. Jag visste ju hur man klippte. Jag klipper ju videon. Men lathet, uppenbarligen. Jag har aldrig, för det var några som ville det och jag tänkte att det kanske kan bli kul. Så jag har laddat ner 3 appar. För jag vet inte vilken som är bäst. Och sen så kommer jag att helt enkelt... Ja, köra en jag har aldrig mer helt enkelt, så ni får lära känna mig lite. Och den första frågan, men vad fan är det på? Okej. Okay. Har jag glömt att klippa? Jag tror att jag måste ha glömt att klippa den här videon och bara postat den som den är. För det här är helt sinnessjukt. Jag skulle aldrig, eller jo det kanske jag skulle, men jag skulle ju aldrig idag välja att inte klippa där. Det är så konstigt. Fan! Okej, men den första var på engelska, men jag vill ta den ändå. Den första är om jag har på ett ironiskt sätt sjungit en Justin Bieber-sång någon gång. Och ja, det är klart jag har. Jag älskar Justin och jag sjunger alltid hans låtar. Och då är det klart jag har sjungit på ett ironiskt sätt någon gång. Jag har aldrig blivit utsparkad från en bar. Jag har aldrig gått på en bar för jag är 14. Nej. Jag har aldrig kissat. Okej, ska jag svara på den idag? Jag har faktiskt aldrig blivit utsparkad från krogen. Jag börjar tänka här på vad jag och mina vänner har hittat på våra utgångar. Men jag tror fan inte... Mina vänner har blivit utkickade, men inte jag. Jag sköter mig. Jag har aldrig kissat på mig, och jo, det har jag. Mm. Men jag minns inte om det var flera år sedan. Men jag, alltså det var när jag var så här äldre än 10 i alla fall. Men jag minns inte när. Eller jag kanske inte var äldre än 10. Gud vad gulliga. Men aldrig så här nu när jag har varit typ så här över 13, 12 i alla fall. En fråga jag har. Tycker ni att min dialekt har ändrats? Tycker ni att jag pratar mindre dialekt nu än vad jag gjorde då? För att här var jag ju så inprintad med min familj och typ bara staden jag bodde i.
Nu är jag ju så inprintad med egentligen ingen dialekt. Fast det är ju jag själv egentligen som... Alltså jag tycker ju att jag har dialekt här, men jag tycker inte att jag har dialekt nu, om ni fattar vad jag menar. Ni får gärna berätta om ni tycker att jag har ändrat min dialekt, eller om jag bara pratar konstigt på båda. Gud, alltså det känns så jobbigt att det var typ ett år sedan som jag var 13, men jag fyllde faktiskt 15, så... Jag fyllde ju faktiskt 15! Jag hade snattat, och nej... Det tror jag inte heller jag har gjort. Nej, det har aldrig inte. Aldrig sen riktigt, men jag har tagit typ lösgodis på ICA. Mm. Men det kanske inte räknas så snabbt, Eri. Jag har så smakat godis någon gång, men... Okej. Ja. Jag har aldrig haft sex offentligt, nej. Gud, jag fick upp så mycket bilder i mitt huvud nu. Ja, det har jag. 4 år senare. Jo, men det har hänt. Det har hänt. Men jag har aldrig gjort det när folk har varit där. Men jag har gjort det. Ja, okej, vi behöver inte ens gå in på det. Jag har aldrig blivit påkommen av en kompis när jag har haft sex. Nej. Jag har aldrig haft ett fejkat ID. Nej. Jag outar mig själv så sjukt mycket nu. Men jag har haft vänner som har sett på, så att säga. Men det, vi behöver inte... Jag kanske inte ska göra den här videon. Jag inser att jag out... Det var liksom inte meningen att jag skulle outa mig själv. Vi fortsätter. Jag behöver inte svara på det här. Herregud. Nej. Jag tänkte säga ja. Varför tänkte jag säga ja? Det har jag inte. Men det hade varit lite roligt. Vänta, jag missade. Vad hade jag... Jag har aldrig haft ett fejkat ID. Fejkat ID? Nej, nej, det har jag inte. Jag tänkte säga ja. Varför tänkte jag säga ja? Det har jag inte. Men det hade varit lite roligt. Inte för jag vet vad jag ska ha det där fejkade ID till, men... Jag har aldrig begått ett brott. Jag vet inte vad man räknar som brott faktiskt. Men jo, det är klart. Jo, jag har begått ett brott. Men inget allvarligt brott. Nej, aldrig varit på TV. Jo, jag var på Lilla Aktuellt med min kompis. När The Foo var... Oh my god, just det. Nej men gud vad sjukt, jag har ju varit på TV. Undrar om man kan hitta det där klippet någon gång. För att The Foo var ju i Örebro. Och det var första gången jag och mina kompisar, vi bara, vänta, ska vi åka dit? Och så bara, ja, de hade sett sin street tour. Jag tror jag berättade den här videon säkert. Jävlar, det har jag helt glömt bort. Annars har jag nog inte varit på TV. Sin street tour eller vad den hette. Då var vi intervjuade och vi bara, oh my god, vi älskar The Foo, oh my god. Ja, det var jättekult, tyckte vi. Jag har aldrig containerdykt, alltså att man har letat efter mat i en container. Nej, det har jag inte gjort. Jag har aldrig letat på rygg. Nej, legat på rygg och tappat min mobil i ansiktet. För fan vilken tråkig, det har väl ändå alla. Så jag gör det hela tiden. En gång gjorde jag det här. Så jag fick ett stort blåmärke. Ja, och sen så fick, eller inte ett stort, nej, men det var ganska så här. Alltså så. Jag fick en liten blå prick. Och sen så fick jag en finne på det där. Och det gjorde så ont när jag skulle klämma den där finnen. Aj, det var smärta bara. Det där minns inte jag. Jag kan mycket väl ha ljugit här. Mycket väl ha ljugit här. Jag har inget minne. Alltså jag fick alltid finnar så här där jag var som tunnast för. Men jag kan inte minnas att jag fick det samtidigt som jag hade ett blåmärke. Det vore ju helt sjukt. Jag har aldrig varit kär i någon från min skola. Jo, min nuvarande pojkvän. Det visste inte den här lilla Moa. Inte i den här åldern, men när jag var mindre. Ja. Jag har aldrig smakat bröstmjölk. Nej. Nej, det har jag faktiskt inte. Eller jo, det är klart jag har när jag var liten, men inte när jag var så här gammal. För jag är ju så jävla gammal. Jag har aldrig tagit en selfie när jag sitter på toa. Jo, jag snapchattar alltid när jag sitter på toa. Jag har aldrig spelat beerpong. Jo, men inte med öl. Beerpong. Ja, men herregud vad beerpong det har blivit genom tid, alltså genom åren. På när vi hade våran, var det 100 dagars vi hade, eller vad fan var det, 50 dagars kanske det var, eller någonting sånt där, så hade vi fest hos en klasskompis och då körde vi beerpong och det var allt möjligt de där glasen, kan jag lova. Nej, det var så jävla vidrigt och gud vad jag kräktes den kvällen. I'm so sorry om du ser det här, att jag kräktes på din toa. Men det var inte så messy. Någon annan dryckpong, det är kul. Jag har aldrig använt... Någon annan dryckpong? Förlåt, men jag var 15 här. Jag hade... Okej, jag hade smakat alkohol vid den här tidpunkten. Vi hade aldrig gått på fest och jag hade inga vänner som drack. Eller jo, men det kom. Det här var ju februari 17. Vänta lite nu. Okej, jo, jag hade visst druckit här. Åh gud, det hade jag verkligen gjort. Jag tänkte att vi var på året innan. Oh, jag har aldrig använt damunderkläder. Nej. Jag använder inte underkläder, nej.
Har aldrig blivit sexuellt upphetsad av en vikarie. What the fuck? Alltså, grejen är den att jag har haft vikarier som jag tyckte var så här: oh my god, he's so cute. Men aldrig tänkt så här äckligt med. Nej, för du var 15 år, man tänkte inte så då. Ja, nej, herregud. Va? Alltså, ja. En vikarie. Alltså, om ni undrar varför jag pillar på mitt hår, är det för att det är så torrt och... Jag har aldrig slickat någon i örat, jo, men jo. Det har liksom inte varit såhär, bara, åh, jag ska slicka dig i örat. Det har varit liksom på skoj med mina kompisar. Alltså, åh. Jag har aldrig varit avundsjuk på någon för att jag fått bättre betyg än mig. Alltså, jag har inte varit avundsjuk, men jag har varit såhär, bara, åh, jag vill också. Men jag har aldrig, alltså, avundsjuk, nej. Jag har aldrig twerkat på dansgolvet. Det är klart jag twerkat, men jag kan inte twerka. Och kanske inte riktigt på dansgolvet. Eller jo. Eller nej, inte dansgolv, men jag har twerkat här. Okej, min kamera stängdes av, men jag tänkte ta en sista och spännande. Nej, jag skojar. Men jag ska ta den sista nu. Och den sista är, jag har aldrig avslöjat någons hemlighet. Jo, det har jag. Många gånger. Men det har varit typ så här, om jag inte har tyckt om den här personen och jag bara, ska du få din lilla hjälp? Jag har bara sagt det bara för att få så arg. Va? Men vad gör jag? Jag blev så obekväm, jag märker det där. Alltså shit vad obekväm jag blev. Jag kan inte minnas vad jag pratade om, men uppenbarligen så har jag avslöjat någons hemlighet. Däremot så har, alltså så här, att snacka skit, det gör man ju. Alltså det behöver ju heller inte vara någonting så illa som jag får att låta här. Att jag har avslöjat någons hemlighet, som att jag sprider värsta... Alltså nej, så har det ju förmodligen inte varit. Inte vad jag minns i alla fall. Om jag har gjort det så ber jag verkligen om ursäkt till den personen. För jag har ju fan ingen rätt att avslöja någon på det sättet. Men fan vad sjukt. Att... Eller... Vad är det fel på mig? Jag vet inte om jag har... Jag har ju fler jag har aldrig videos. Jag har en jag har aldrig som är privat. Och... Den är privat av en anledning. Jag fick jättemycket hat på den videon. Och jag förstår verkligen varför. För jag förstår inte varför, jag förtjänade inte hat på den videon överhuvudtaget. Däremot så outade jag lite att den videon skulle vara typ lite sjuk. Eller liksom, jag gjorde en jag har aldrig och skrev något i stil med att den var... Jag vet inte fan vad jag skrev, ärligt talat. Det är en av mina mest visade videos på YouTube, men som sagt, det ligger privat för att jag mår skit över att jag faktiskt gjorde den där jävla videon. Det är bara, alltså jag skrev typ att jag svarade på, det var en dirty edition. Och för mig var det ju där då, för att jag svarade ju på saker som hade med sex att göra. Däremot var inte alla, jag har aldrig liksom grova, för att jag ville inte att min familj skulle få veta vad jag hade gjort och inte. Men det är upp till dem att titta och se om de vill se vad sin syster och dotter har gjort eller inte. Det är liksom upp till dem. Herregud, det här var ju a ride så att säga. Den där videon var så konstig. För det första så är jag irriterad över att jag inte klippte någonting i videon. Jätte... Alltså så jävla konstigt. Men hörni, jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Men jag känner att om ni tycker att det är roligt när jag reagerar på mina gamla videos och kanske vill typ att Oscar ska reagera på någon gammal video eller någonting, så får ni jättegärna trycka på tummen upp på den här videon och prenumerera på min kanal. Och ni får jättegärna följa mig på Instagram också, skulle bli så himla glad. Och ja... Vad har vi att säga om den här videon? Kolla inte på mina gamla videos, så känner jag väl kanske. Det är dock jätteroligt att se om vilken förändring att jag bara... Ja, fast jag fyllde faktiskt 15 snart. Det här var i februari, jag fyllde ett halvår senare. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Ni är bäst, puss och kram. Hejdå!